Far Mulan? Här. Talar utan tillåtelse? Oj. Surpumpa, det är hon. För mager. Kan inte bära fram söner. Läs upp de heliga reglerna. Nå. Fullfölj dina plikter med lugn och med respekt. Tänk efter innan du skvalar. Talar. Detta ska ge dig ära och berömmelse. Den här vägen. Varsågod. Häll upp te. För att behaga din tillkommande måste du visa värdighet och elegans. Du måste också vara samlad. Ursäkta mig. Och vara tyst! Kan jag ta den där? Ett ögonblick. Och du, din klumpiga! Det här går nog bra, va? Tror du? Släck det! Släck det! Släck det! Du borde skämmas! Du kanske ser ut som en brud, men du får aldrig någonsin en make!